Julen närmar sig och jag vill bara med den här lilla korta filmen önska dig en god jul och ett gott nytt år. Och om du vill veta lite mer om julen och varför vi firar jul och om julberättelsen så får du gärna lyssna på podden som kommer att komma på den här sidan. God jul och gott nytt år!